Människan har alltid haft en stark koppling till naturen. Att vistas i gröna miljöer får oss att må bra, både fysiskt och psykiskt. Genom att inreda med växter kan vi skapa naturinspirerande miljöer som ökar människors välbefinnande. På arbetsplatser ger växtlighet ett attraktivt intryck och bidrar enligt studier till ökad produktivitet och lönsamhet. Vi på Ambius är experter på växter. Vårt mål är att hjälpa er att skapa välbefinnande med våra produkter och tjänster. Vi tar fram anpassade inredningsförslag utifrån era behov och hyr ut växter där både skötsel och garanti ingår. Ambius är världsledande inom växtinredning. Vi delar gärna med oss av vår kunskap och erfarenhet och tar oss an alla uppdrag med ett lika stort engagemang. Ambius, experterna på växtinredning.